Was? Ja, oder? Ja, mhm. Nee. Det var första gången jag har gjort bröst. Jo, det är första gången jag har bröst ändå. Men ja, det är andra gången jag satt så här. Ja, det blev bättre i alla fall när det blev till. Du mådde inte så illa efter förra narkosen? Nej, faktiskt inte. Hade du mycket ont? Ja, ont hade jag, som bara den. Det är så, bröst gör mer ont än, än näsan. Du kommer nog... Jag kommer känna lite bedövad runt omkring här efteråt, så jag lägger bedövning. Och så kommer jag vara lite tjockt i näsan. Det brukar vara det som är jobbigt, att det är lite svårt att andas. Filmar du när jag somnar också? Får jag se när jag somnar? Ja. Jo, det tar lite en stund. Alltså du får visa det sen. Mycket kort för dig. Ja. Det går rätt fort. Vi har ju nålen i alla fall. Alltså, när du sprutar in propofolet då, så går det ju ofta ganska fort. Alltså. Framförallt när nålen sitter här. Så ibland sätter vi nålen i handen. Då tar du lite enkelt. Jag formar den och ser först. Det låter jag yra, men det kanske är. Känner du att du har fått någonting? Det var den här va? Precis. Det var en bensindes. Just det. Ja. Jag bara kände allting bara hopps. Ja, nu kopplar vi droppet så vi får lite näring. Jag ska inte ihåg hur jag tog det. Jag har inte ätit det för någon. Nej, det var lite jobbigt. Speciellt när man inte dricker. Nu ska vi kolla trycket också. Tänker du lamporna? Ja, lamporna. Nej, jag tror inte det. Jag tror att det är för att du fick det här. Ja. Jag bara rör dem så. Ja, det kan kännas lite, lite, alltså det brukar vara så att när det kan kännas lite obehagligt också. Att man tappar lite kontroll så. Ja, nej. Ingen fara. Det är lite härligt. Du har bra blodtryck. 113 genom 71. Syrgasmättnaden är bra. Och ett högre. Pulsen är okej. Okay. Det är bra. Klockan är 11. Sticker du aldrig? Vad kändes? Vad säger man?